Välkomna till denna presskonferens. Welcome. We'll start with I'll start with giving the word to Colin Tull. Your thoughts and words about this game. I mean, we knew first of all that it was going to be a very, very difficult game because of the reputation, the ability that they have on the home ground. They're formidable in that respect. But we certainly felt that we could progress into the next round. I think it was a very even game. You know, we had some half chances. They had little half chances as well. But in general, the 90 minutes was evenly contested. Once again, we find ourselves down to 10 men, which could change the pattern of the game. But we've done it that often where we've played 4-4-1 because we have been down to 10 men on many occasions. And I just felt that we could still get something out of the game. But it wasn't to be. And for all the effort and the commitment, the passion that we showed, we've come away with a deficit, which is very hard to accept. But that is football. And I get disappointed. I spoke to the referee. People said it was for kicking the ball away, the sending off, but it wasn't. It was for an elbow. And, you know, we coaches or managers will always say that we didn't see the incident. And I've got to say, I would have to have a look at it to see if there was intent there. But it's happened, and we've been punished again. But credit to Augsburg, they're getting through. But we've made them fight all the way. Thank you. Magnus Haglund. Ja, jag tar väl det på svenska då. Ja. Har vi danska journalister här? Du förstår... Lite. Du förstår svenska. Jag snackar ju halländska, så det är nästan. Nej, men det är det som Colin säger. Det är en jämn och tuff match. Vi får inte helt igång den rytmen i vårt spel som vi normalt sett får på hemmaplan. För att vi har olika orsaker. Att Anders är dessutom ett mycket, mycket bra lag. Så att, plus att vi kanske inte helt är på topp själva. Då får man förlita sig på att man jobbar väldigt, väldigt hårt och visar en enorm vilja vad man vill med matchen. Att vi vill ta oss vidare, och det gör vi. Vi har en enorm vilja, vi jobbar jättehårt. Vi blir givetvis också, precis som Anders, lite slita mot slutet, men tar det här i mål. Det är klart att det underlättade när det blev, vi fick en man mer. Vi fick utnyttja det, gjort mål. Jättekul för Simon Lundvall som får avgöra matchen, som har haft många chanser och inte gjort några mål i Allsvenskan för oss. Så får ni göra det kanske viktigaste målet hittills på den här säsongen. Så det var jättekul det. Vi visste från början, Randus i andra omgång var en väldigt tuff lottning. Nästan en riktig nitlott, om man ser vilka andra lag man kunde få. Så att vi fick kämpa hårt i Randus för att klara 0-0 där. Vi fick liksom betalt för det då. Genom att hålla rollan även idag och gå vidare här. Så nu har vi, efter att ha släppt in lite för många mål mot Lahti, 2 stycken, och Falkenberg 2 stycken, så har vi nu 4 raka nollor och hållit nollan sammanlagt väldigt lång tid, 120 minuter då. Så att jag är givetvis jätteglad att vi går vidare. Det är fantastiskt det. Vi ropar allsvenskan, det prioriterar vi precis lika hårt. Så att det är fantastiskt att det lever. Vi har ju liksom drömmar om att gå hela vägen in i ett gruppspel, och då var det givetvis en nödvändighet att gå vidare idag. En Klarström går ut med rätt så rejäl kampkänning. Vi vet inte om det är någon skada, men rejäl kampkänning, vilket föranledde att jag fick göra några kader. Alternativet har varit att sätta in Anton Lantz i backlinjen och flytta ut Sebastian Holmén på högerbacken. Jag ville inte göra några för mycket rekorder i backlinjen, så vi gjorde så istället att vi in med Lundvall vänster, ner med Rodén som högerback, in med Viktor Claesson central. Så det blev 3 rekorder på mitten istället, men det blev lyckat. Lundvall kom in med energi och avgjorde matchen för oss, så det blev bra det. Så att, now we wish Randers all the best in the league. I think they will have a great season, and wish all the best
for you and your boys. Thank you. I mean, it was very interesting when they scored, because an away goal would have taken us away through, and I think they felt a little bit of pressure in that period, because we probably had more possession in that period, and I think it was only because they were concerned that they might concede a goal. But credit to them, they came through, and I wish them well for the next round. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.